kul det ser ut som du lyser om året. Ja. Vi tar en jävla lilla. Den får du jag. Jassa nu! Det fick du lätt. Dra det va? Jag följer sig bara jättar du! Drar i den svarta träningen åt höger. Den där. Och nu blir det svarta där. Och det gäller inte att dra för mycket. Du ska ha kvar lite teckning i det mörkaste. Så här är det för mycket. Ja! Här! Jag tar fina bilder ut. Har du kollat i... vem ska... Du! Du får... Varsågod. Nu får du vara lite hjälplärare. Så ska vi titta lite grann här på Emma. Sanna Tove, har ni tagit en bild till Frida? Nej, hon vill inte. Men jag vill ha Sanna. Vad tryck! Vad tryck! Vi kan se Sanna Tove.